Barracuda Queens på Netflix är väldigt löst baserat på verkliga Lidingö-ligan. Här är en sak som är sant och en sak som är falskt i serien. En sak som är sant är att Lidingö-ligan i mitten av 90-talet faktiskt gjorde inbrott och stal konst, smycken, möbler, exklusiva viner och dyra bilar från rika hem i främst Stockholms mest välbärgade förorter som Djursholm, Danderyd och förstås Lidingö. En sak som är falsk i serien är att brotten ju begås av fem unga överklasstjejer, men brottslingarna i verklighetens Lidingö-ligan var män. Barracuda Queens finns i 6 avsnitt på Netflix.